Uppgift nummer 3, vilket av alternativen A till E visar ett polynom? Kom ihåg att polynom har bara positiv exponent. Så det ska bara se ut så här. AX upphöjt till 1 plus AX upphöjt till 2 plus AX upphöjt till med A sub 1 kanske. A sub 2. A sub 3. Så där, x upphöjt till 3 och sen plus och sen a upphöjt till n, x upphöjt till n där då. Så ni ser att exponenterna är bara positiva. Det är den som vi ska leta efter. Vi ska bara, exponenterna är positiva. Så om vi tittar på a här nu då, och vi tittar på den här, blir det egentligen den här blir 4 multiplicerat med x upphöjt till negativ 3. Om vi tar upp x upphöjt till 3 då. Så det här får inte vara. Och här är det positiva heltal ska det vara. Och det här är inte heltal. Det är rationaltal. Eller decimaltal. Och det här är exakt samma. Den här blir ju den här. Blir ju x upphöjt till negativ 1. Så upphöjt till 3 blir det negativ 3. Så det är inte det heller. Så den går inte. Och då har vi redan det där. Vi är positiv där, vi är positiv där. Så det går bra. Och den här e går inte heller. Som ni ser här redan. Blir det så här. Om jag grupperar den så blir det 5x multiplicerat med 12. Med 12x minus x upphöjt till 2 upphöjt till negativ 1 blir det där. Så blir det inte polynom heller. Så det ska vara det.